Hej, välkommen till en ny video om GeoGebra. I den här så ska vi kolla på hur man kan rita funktioner i GeoGebra, funktionsgrafer. Det är det som du förmodligen kommer att använda GeoGebra mest till. Jag trycker kringla space och skriver GeoGebra och kör igång programmet. Du kanske hittar en ikon på ditt skrivbord eller i en startmeny, eller så kanske du hittar GeoGebra här eller i din programmapp på din dator. Så, när du startar GeoGebra får du upp det här. Kanske får du upp en ruta som ger lite alternativ också. Man klickar bara någonstans utanför den så får du upp det här. Det här är GeoGebras fönster där du kan göra ett antal olika saker. Här finns ett koordinatsystem där det kommer ritas upp grafer och former och grejer som du anger. Här är ett algebrafönster där man kan se hur olika objekt är definierade. Vad funktioner heter eller var punkter ligger och sånt där. Här finns ett antal olika verktyg som vi ska kolla lite närmare på i den här videon och kommande videor. Och här nere finns något som jag tycker är jättesmidigt. Nämligen ett inmatningsfält där man kan skriva funktioner och annat. Nu ska vi se. Jag tänker gå till inställningar, teckenstorlek och öka teckenstorleken. Så blir det lite lättare att se vad jag håller på med. Här kan jag skriva saker som till exempel, eller skriva in funktioner till exempel. Det finns olika saker jag kan göra. Man kan skriva till exempel f av x lika med sinus 2x minus 1. Enter. Så dyker upp en sinusfunktion här. Och jag får här i algebrafönstret någonting som säger att här har jag en funktion. F av x lika med det här. Det är ett sätt att skriva in funktioner i GeoGebra. Man kan också skriva saker som y lika med 3x plus 1. Så får jag en rät linje på det här viset. Då fick den här linjen heta A, linje A i GeoGebra. Och så står det A här också för att den sätts ut som en etikett tillsammans med grafen. Precis som det står F här. Jag kan också skriva linjer på det här viset. 3x plus 2y lika med minus 1 kanske. Så får jag ut en linje så här inskriven i normal form. Så kan man göra. Man kan också skriva saker som, nu ska vi se här. X plus 1 upphöjt till 2, då använder jag taket för upphöjt till, plus 0,5, då använder jag punkt som decimaltecken, det är ganska viktigt, plus y minus 3 i kvadrat lika med, i kvadrat lika med 4 kan jag säga. Så får jag en ellips som är en annan typ av graf som GeoGebra kan visa. Och så ser att GeoGebra upptäcker eller ser att det här är ett kägelsnitt, att det här är en linje och det här är definierat som en mer allmän funktion. Nu börjar det bli ganska rörigt här, så jag kommer göra så här att jag klickar på de här små knapparna. Så kan jag slå på och avvisning av funktioner på det viset. Så kan man göra för att skriva in funktioner i GeoGebra, få upp grafer. Ganska smidigt. Och vi ska se sen hur vi kan jobba vidare med det här. Om du vill ha större eller mindre grafer, du kan liksom ändra fönsterstorleken. Du kan använda scrollfunktioner på din mus för att zooma in och zooma ut. Så här, jag tar med kägelsnittet också, så syns det bättre vad som händer. Och jag tänker visa det här också, verktyget här uppe, flytta ritområdet. Om jag klickar på det så kan jag flytta ritområdet så här. Så att axlarna ser fortfarande snygga ut. De slutar precis vid kanterna som man förväntar sig. Och jag ska visa en sak till innan vi är klara med den här videon. Nej, men jag ska visa flera saker. Håll i dig. Med det här flytta ritområdet-verktyget så kan jag ta tag i axlarna också. Och ändra skala om jag skulle vilja det. Och den dagen jag vill ha en snäll skala, liksom samma x och y förhållande, samma eller förhållande 1 till 1 mellan x och y-axel, så kan jag högerklicka och välja x-axel kolon y-axel 1 till 1 till exempel, så skalas de så att jag får kvadratiska förhållanden här. Att skriva in funktioner i GeoGebra är ganska lätt. Antingen skriver du saker som g av x, jag kan skriva f förresten, f av x lika med, nu kommer jag ändra hur f av x ser ut för jag skriver över liksom vad f av x är för någonting. Tangens x till exempel. Så får jag någonting här.
Eller så kan jag skriva saker som y lika med någonting. Jag kan till och med skriva 3x minus 1 om jag vill det. Så förstår GeoGebra automatiskt att det här är en funktion som jag skriver in för innehåller x-uttryck. Så, här. Så ritar den upp det. Oj, vad mycket det blev nu. Så. En sak som man ibland vill ha är funktioner som bara ritas upp på vissa intervall. Och jag tänkte visa det också innan vi är klara med den här videon. Det är lite knepigare att göra i GeoGebra, men det fungerar ganska snabbt när man väl vet hur man gör. I det här inmatningsfältet här nere så kan jag skriva funktion. Här finns det massa saker man kan skriva, liksom kommandon man kör in i GeoGebra. Och börjar man skriva någonting, vi kommer till exempel kolla på integral. Integral, så finns det massa grejer man kan välja. Då får man upp förslag här. Men vi ska kolla på funktion. Och vi ska ta en funktion här i ett visst intervall, det är det andra valet här. Funktion. Här kan jag skriva ett funktionsuttryck. Jag tror till och med jag kan skriva f av x om jag vill det. Men vi skriver, vadå, sinus 0,1x. Från x-värde, vi kan rita upp den här från minus 1 till x-värde, trycka höger här till x-värde 5. Enter. Så får jag här en funktion som bara är definierad från minus 1 till 5. Och nu var det en ganska tråkig funktion. Då kan jag visa det här också. Att om jag högerklickar på en funktion här, eller på ett objekt i algebrafönstret, så kan jag ändra egenskaperna för det. Då får jag upp här, så kan jag säga att det här ska inte vara 0,1x utan kanske ska vara 10x istället. Om jag nu stänger här, så har funktionen ändrats och blivit någonting annat. Fortfarande definierad mellan minus 1 och 5. Okej, det var det. Vi ses i nästa video. Då ska vi kolla mer på, tror jag, hur man anpassar utseendet här. Så vi får fram rutnät och namn på axlar och lite sånt. Vi ses där. Hej då!